Alltså det var ju ändå ganska mycket så här uppståndelse när det var Paralympics OS. Mm. Då var det ju ändå så här, de pratade på radio och visade på tv och så här, men det är absolut inte samma sak som det är vanligt OS till exempel. Så, men det är samma sak med herr- och damidrott. Herridrott får ju mycket mer utrymme i media än vad damidrott får. Just det. Mm. Det är ju också en indelning. Ja, precis.